I det här bostadsområdet i södra Sverige bor 3700 personer. Bakom mig ser vi ett tusental hyreslägenheter, cirka 500 bostadsrätter, alla byggda på 70-talet. Det är en tickande bomb. Många av de äldre fastigheterna är i mycket stort behov av renovering. Det innebär tusentals kök, badrum och toaletter som ska rivas ut och ersättas med nya i en nära framtid. Att utföra ett stambyte, ofta i kombination med annan renovering, innebär ett rejält ingrepp och en stor investering för fastighetsägaren. Självklart påverkas också hyresgästerna. Men förr eller senare blir det nödvändigt. Och då lönar det sig. Gamla orenoverade fastigheter kostar allt mer att underhålla. I de här lägenheterna som tillhör miljonprogrammet har rören varit dragna i prefabricerade skummade väggar, lite hur som helst. Nu drar vi värmestammar synligt och tappvattenstammar och fördelningsledningar byggs prydligt in på samma ställe i respektive lägenhet. Vi erbjuder en enkel och säker lösning för stambyten baserat på vårt LK Universalrör PAL. Våra produkter är snabba och smidiga att installera och det resulterar i en betydligt lägre investeringskostnad jämfört med traditionella metoder. Dessutom ger vårt universalrörssystem en betydligt längre livslängd. Vi byter ut avlopp, tappvatten och värmesystem. Samtidigt renoveras kök och badrum. Hyresgästerna flyttar ut trappa för trappa och efter endast 10 veckor flyttar de tillbaka i fräscha lägenheter. All gammal koppar bytades ut mot LK Universal PAL. Källarstråket byggdes upp parallellt med det gamla som sedan smidigt skiftades över utan att några hyresgäster drabbades. Vi gjorde även genomföringar till skyddsrum vilket ställer speciella krav på tätningar. Dessutom uppgraderades värmesystemet till ett modernt tvårörssystem. Ett stort antal organisationer, däribland HSB, Fastighetsägarna, Riksbyggen och Villaägarnas Riksförbund startade ett projekt som kallas Avgifta byggandet. Där har man satt upp bland annat koppar på listan över ämnen som är viktiga att avveckla som byggnadsmaterial. Priset på koppar behöver vi inte tala om. Men en studie visar att i Stockholm fälls så mycket som 4,3 ton koppar ut i ledningssystemet årligen. Detta påverkar reningsverken med negativa miljökonsekvenser som följd. Jag känner ingen installatör som inte tycker det är ett smidigare sätt att arbeta. 100 meter LK PAL har samma vikt som 25 meter prison. Det är alltså 4 gånger lättare. Det är lättare att böja, lättare att hantera. Du pressar kopplingarna, slipper heta arbete. Slipper flytta gastuber, slipper giftiga gaser. Det är helt enkelt mer snabbarbetat. Det finns i princip hur mycket som helst att göra. Det viktigaste för oss är att hitta ett effektivt sätt att arbeta som ändå garanterar kvaliteten. Det sista vi vill göra är att komma tillbaka till en fastighet som vi redan har lämnat för att rätta till fel. Vår erfarenhet är att LK Prespex-kopplingen är en säker koppling att jobba med. Den har läckindikator som gör att när vi provtrycker anläggningen ser vi direkt om vi har glömt att pressa en koppling. Det kan ju hända. Man får heller inte glömma bort att duktiga installatörer är en bristvara. För att vi ska hinna med i alla våra projekt måste vi optimera det sätt vi arbetar på. LK Universalrör är ett rör med ett yttre skikt av PRT. Ett mellanskikt av aluminium samt ett inre skikt av PRT. PAL-röret ingår i LK Universalsystem som är typgodkänt och uppfyller branschens strängaste krav. Mellanskiktet av aluminium gör rören raka och styva som ger snygga installationer. Det inre skiktet av PRT minskar risken för att röret ska kalkas igen, slitas av höga vattenhastigheter eller ätas upp av dålig vattenkvalitet. Gamla rör i de traditionella materialen visar ofta tydliga spår av detta. Vi är idag en av Nordens ledande VVS-leverantörer med produktsystem som underlättar installationen och som ger säkra installationer med längsta möjliga livslängd. Vi finns där du finns.